Nötknäpparen av Ernst Theodor Amadeus Hoffmann. Det var den 24 december och julafton. Monsieur Stahlbaums barn fick inte komma ut i hallen eller in i vardagsrummet heller för den delen. Целое произведение искусства. Над которым он очень долго трудился. Поэтому родители, показав детям, потом всегда бережно прятали вещицу в шкаф. Дети принялись гадать, что по стене скользнул луч света, зазвенел серебряный колокольчик. Mitt i vardagsrummet var dekorerat med guld och silverämnen. Många olika godsaker dinglade från det stena. Han köpte sin ej och Frans och hela slottet var mycket mindre än han lät.